Nu ska vi äntligen börja med ekvationslösning. Och jag vet att det är många som absolut inte gillar ekvationer, men det är väldigt centralt. Jag skulle vilja säga att det är nog den viktigaste saken som man ska lära sig när man ska fortsätta i både kurs 2 och eventuellt kurs 3 också. Då måste man vara jättesäker på ekvationslösning. Så därför ska vi börja grundligt och gå igenom metod för hur man gör. Vi har fyra olika grejer. Vi tar en i taget. Därför att det finns egentligen fyra olika knep som man ska använda, eller metoder. X plus 3 är lika med 7. Här kan vi ju se direkt att ja, men 4 plus 3 är 7. Men det kommer inte att hålla på sikt, utan det kommer vara omöjligt att se vad svaren kommer att bli. Så man måste lära sig ekvationslösning, en metod för det. Så då ska vi göra det. X plus 3 är lika med 7. Det man strävar efter i ekvationslösningar är att x ska bli ensam på en sida. Det vill säga 3, den vill vi inte ha här. Och om vi då har plus 3, det vi gör då det är att vi tar minus 3. För då kommer det här att försvinna. Och tar vi minus 3, då måste vi göra samma på andra sidan. Och det här är centralt i ekvationslösningen. Vi gör alltid samma sak på båda sidor. Så har vi plus 3, tar vi minus 3 och så tar vi minus 3. Därför att då försvinner de där. Så vad står det här då? Ja, vi har bara x kvar. X lika med. Och här står det 7 minus 3. Och nu kan vi räkna ut. 7 minus 3 är 4. Så x är lika med 4. Så det här är det grundliga sättet ska man kunna säga. Det jag gör, och det kanske ni kommer att göra så småningom också, när det ser ut så här. Det är att ni tänker att okej, jag tar den där, flyttar över den till den sidan och byter tecken. Men det kommer så småningom, jag bara visa hur man kunde göra. Så det här måste man inte göra direkt, man får göra om man vill. Det var när det var plus, så var nummer 1. Om det är minus, x minus 3 är lika med 7. Ja, samma princip som här, minus 3 vill jag inte ha här. Hur får jag bort den? Jo, jag tar samma sak fast med plus. Plus 3. Och då måste jag ta plus 3 där. Då försvinner de där. Vi har x ensam där. 7 plus 3. X är lika med 10. Och det här ledet kan man hoppa över om man vill. För jag ser ju direkt 7 plus 3. Då kan jag skriva 10 och inte skriva det där. Om man vill. Och samma sak är ju egentligen här. Om jag vill flytta över. Minus 3 vill jag inte ha där. Jag flyttar över den. Jag byter tecken. X är lika med 7 plus 3. Mm. 4x är lika med 20. Det betyder att här står det gånger egentligen. Så här har vi gånger. 4 vill jag inte ha där. Jag vill ha x ensamt. Hur får jag bort 4? Ja, har vi gånger. Då tar vi delat för att få bort. Och då måste jag dela på andra sidan. Då försvinner ju 4, kan jag kvitta mot en 4. Så vi har x är lika med 20 delat till 4 är 5. Alternativt. Jag ser att det är gånger här. Då vill jag flytta över den dit. Och då byter jag gånger till delat. Så det var gånger, det var 3. Och så nummer 4, det är när det är delat. X delat till 3 är lika med 8. Delat till 3 vill jag inte ha. Då tar jag gånger 3 på båda sidor också. Därför att då kan jag kvitta den 3 mot den 3. X är lika med 8 gånger 3. Det är 24. Alternativt. Delat med 3. Jag flyttar den dit, byter tecken till gånger. X är lika med 8 gånger 3. Och vi har 24. Så det var grunden. Sen kan man kombinera de här såklart. Med både gånger och minus och plus och delat. Så vi tar 2 stycken. 7x minus 8 är lika med 27. 7an och 8an vill jag inte ha här. Om man kan säga nu är det baklänges mot för prioriteringsreglerna som ni har lärt er. Då går ju gånger före minus.
Men här går minus före. Så jag vill ha bort 8 först. Det vill säga att jag tar plus 8. Plus 8. Försvinner de. Så nu står det 7x är lika med 27 plus 8. 7x är alltså lika med 35. Här har vi gånger. Då tar vi delat och delat. Kvittar jag dem. Vi har bara ett x kvar. 35 delat till 7 är 5. Och så har vi fått svaret. Sen kan man alltid testa det här. Att man prövar om man har gjort rätt. Det vill säga att vi tar femman, stoppar in den på x. Stämmer det här då? 7 gånger 5 är 35, minus 8 är 27. Och det skulle det bli. Då har vi gjort rätt. Ja, en till. 5x delat till 2 plus 4 är lika med 14. Den här vill vi ha bort först. Vi tar minus 4 på båda sidor. Försvinner de. 5x delat till 2 är lika med 14 minus 4. 5x delat till 2. 14 minus 4 är 10. Nu har vi både gånger och delat här. Och nu spelar det ingen roll vilken ordning vi börjar egentligen. Jag börjar med den där. Men man skulle kunna ta den där också först. Men vi tar den där. Vi har delat med 2. Då tar vi gånger 2 på båda sidor. Och så kvittar vi tvåorna. 5x är lika med 20. Vi har gånger där. Vi vill få bort femman och då delar vi på båda sidor. Stryk, stryk. Och x är lika med 4. Och så testar vi. Stämmer det här nu? 5 gånger 4 är 20. Delat till 2 är 10. 10 plus 4 är 14. Och det stämmer. Och vi har gjort rätt. Så det var introduktion till ekvationer. Olika metoder man kan använda för att lösa. Väldigt viktigt att man lär sig det här.